Hej och välkomna hem till mig och förberedelserna inför min kokbok som kommer heta Pernillas jul. Min kokbok Pernillas jul ska man definitivt köpa om man älskar julen, för det gör jag. Eftersom jag är julbarn och allting. Du får inte ta någon sån där lingonkringla nu. Boken kommer vara fylld med massa härliga recept, självklart julinspirerade, både gamla klassiska och sånt som vi äter i vår familj som kan vara lite nyare tappning kanske. Gamla familjerecept ur det Wahlgrenska arkivet, så som farfars senap och mammabullar. Den kommer vara fylld med massa härliga bilder på julpyssel och juldekorationer som jag och mina barn älskar att göra och ha hemma. Så att, ja, en bok för den som älskar julen helt enkelt.